Välkomna till dagens lunchmusik light. In memoriam, till minnet av. Orden kommer ofta som en följd av en gåva när någon har avlidit. Eller om någon skriver och vill försäkra sig om att minnet lever kvar. Kompositören Josef Bonnet, som föddes 1884 i Bordeaux, blev 1906 organist i Paris, kanske vackraste kyrka, som Sankt Eustache. Han blev omtalad som en skicklig organist och turnerade i både USA och Kanada. Och det var i Kanada som han avled 1944 och blev begravd i Quebec. 1912 förliste Titanic, och som en hyllning till de som omkommit och till alla de hjältar som fanns ombord skrev han detta stycke, som i sin hela titel In Memoriam of the Heroes of Titanic. Den kom ut 1913 och publicerades som första stycket ur hans 12 orgelstycken, volym 3. In Memoriam, Josef Bonnet. Thank you.
Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn.